Hej och välkomna till Bike Nord. Mitt namn är Göran och idag så tänkte jag att jag skulle ta med er på en av Skånes stoltheter. Öresundsbron mellan Malmö och Köpenhamn. Fantastisk konstruktion som har förändrat väldigt mycket för oss skåningar och Köpenhamnsbor. Om vi ska in i gaten här, och normalt sett så har jag en sån här nummerskyltsavläsare som ska funka väldigt bra. Det har funkat en gång. Vi får se hur det funkar idag då. Om den klarar av att läsa av min skylt. Det ska den göra, men det verkar inte såna. Okej. Får se vad han säger. Ja. Jag har bissen med mig, men den är nerpackad. BRF 576. Okej, tack. Så nu funkar det. Normalt sett så ska ju detta gå automatiskt då. Men lite handpåläggning behövdes tydligen. Öresundsbron byggdes eller invigdes år 2000. Det är ju det är 18 år sedan. Så bron har i år blivit myndig. Bron i sig är ju en fantastisk skapelse. Man har ju drömt om att bygga en bro mellan Malmö eller Sverige och Danmark i århundraden. Men år 2000 så blev det verklighet. Och en dag som denna så är det ju fantastiskt att köra på bron. Helt vindstilla, 32 grader varmt. Solen skiner. Lite extrema förhållanden. Bron består av två delar. En högdel med ett hängande spann. Jag vet inte riktigt vad det kallas, men den har ett brospann på sin högsta punkt som vi säkert ser framför oss. Pelarna är en bra bit över 200 meter höga. Seglingsfri höjd under bron är jag tror det är 56 meter. Men då ska man också tänka på att under mig just nu så rullar ju Öresundstågen fram och tillbaka mellan Kastrup och Sverige, eller faktiskt Danmark och Sverige. Och det är en dubbelspårig trafik där under. Och det tar ju några meter av den seglingsfria höjden så att säga. Bron består av, eller överfarten består av två delar. Dels en bro, som denna vi kör på nu, som sedan försvinner ner på en konstgjord ö som heter Pepparholmen. Och den är ju döpt utifrån en naturliga ön som ligger här till höger, som ni ser där, som heter Saltholmen. Och Pepparholmen, den utgör ju delningen mellan bro och tunnel. Bron
byggdes som sagt, jag tror det tog 5-6 år att bygga den och invigdes år 2000. Idag är det 2018 och som ni ser så är den i ypperligt skick fortfarande. Nu kommer vi ut på den delen som hänger, alltså den hängbrodelen där man har den seglingsfria höjden, högsta höjden. Och idag är det ju fantastiskt att köra över. Det flyter på väldigt bra. Men normalt sett kan det blåsa rätt rejält här och vara beredd på en tuff överfart. Jag har ju kört här ofantligt många gånger både med bil och motorcykel de senaste 18 åren. Och jag kan ju säga det att det kan till och med vara lite obehagligt med bil också. Speciellt på vintern. Och vi kommit över, vi passerar gränsen här och lämnar Sverige och kör in i Danmark. Och som ni ser framför oss så ser ni Kastrup, planen startar och landar alldeles in till havet vid tunnelfästet på andra sidan. Framför mig så ser ni ju Pepparholmen som jag pratade om. Den är som sagt konstgjord. Naturlivet på Pepparholmen har ju faktiskt avancerat riktigt bra. Fågellivet är fantastiskt och även sällsynta djurarter som grodor och andra insekter finns på Pepparholmen som kanske inte man normalt sett hittar någon annanstans. Om jag inte har helt fel för mig med detta, för det tar med en nypa salt, så tror jag bron med tunnel är cirka 23-24 kilometer. Så det tar ju en liten stund att passera då. Idag har vi ju fantastiskt klart och fint väder. Saltholmen till höger, där bor faktiskt ett par familjer på Saltholmen. Tror det eller ej. Köpenhamn framför oss, Kastrup, startar flygplanen kontinuerligt. Tror det är 1 minuten. Det är ju Skandinaviens absolut största flygplats. Och numera Malmös flygplats. Sturup har ju blivit ett sekundärt alternativ för oss i Skåne när vi flyger in och ut från landet. Vi hoppar på tåget som kommer fram här nu till vänster på Pepparholmen och som tar oss till Kastrup på några få minuter. Där vi går direkt in på flygplatsen och security-kontroll. Så det är ju fantastiskt fint. Har ju öppnat väldigt mycket. Öppnat resandet för oss skåningar och danskar betydligt mer än vad det var tidigare. Framförallt för oss skåningar. Nu kör vi här på Pepparholmen och som sagt järnvägen går parallellt med motorvägen här. För att så småningom dyka ner under havet eller sundet i form av en tunnel då. Tunneln består av 4 tunnlar egentligen. Eller 4 rör. 2 för motorväg och 2 stycken för järnväg. Som ni ser här så går järnvägen in till vänster och 2 motorvägar här till höger. Ja, det kanske faktiskt är 3 tunnlar. Järnvägen den delar utan mittsektion. Tunneln är konstruerad så att det är gjutna element som man har sänkt ner och vattenfyllt, sänkt ner dem, kopplat samman dem med gummitätningar, gjutit ihop och spänt ihop och jag ska faktiskt dra ner volymen
avgassystemet lite här i tunneln. Så man sänkte ner sektionerna och fyllde med sand och grus ovanpå. Jag tror i seglingsrännan på det djupaste stället så är det en seglingsfritt djup på cirka 10 meter. Och där kan ju de absolut största båtarna faktiskt gå över tunneln utan problem. Då är vi i mitten av tunneln och som vi ser så finns det utrotningsvägar till vänster. Och dessa har man en egen kanal eller tunnel hela vägen ut till båda ändpunkterna vid eventuell olycka i tunneln. I taket sitter det rejäla fläktar som drar ut och håller tunneln ren och fräsch. Och ja, det är faktiskt rätt så behagligt att köra här inne idag. Lite svalare än vad det är där uppe. Det är inte mycket. 26 grader. Men normalt sett så är det svalare här nere. Då börjar vi närma oss tunnelmynningen på den danska sidan. Och som jag förklarade innan så kommer vi rakt in i Kastrups flygplats. Och här startar och landar flygplanen kontinuerligt. Och det luktar nog mer flygbränsle här än vad det luktar avgas. Här till vänster om mig har ni Kastrup då. Och till höger om mig ser ni delar av Köpenhamn. Så ta gärna höjen och ta en tur till Malmö. Glöm inte ta över Öresundsbron. Och kolla in både bron och tunneln. Rekommenderad tur är ner till Malmö, över bron och så genom Köpenhamn, centrala Köpenhamn faktiskt. Vi passerar precis en avfart där absolut tycker ni ska köra. Den tar igenom Rådhusplatsen i Köpenhamn, Nyhamn och vidare upp till norra sidan Köpenhamn. Och där kör ni på Strandvägen hela vägen upp till Helsingör. Stannar och käkar glass. Och avslutar turen i Helsingborg med en liten färjetur mellan Helsingör och Helsingborg på knappt 20 minuter. Och då har ni gjort en riktigt fin Öresundsrunda. Så det var allt för mig idag. Tack för att ni tog tid att hänga med på Öresundsbron. Och fram till vi ses nästa gång så får ni ha en underbar dag och en underbar sommar. Ha det bra. Hej då.